Genom att köpa en köpoption ja då kan du ju få både hävstång på din investering, du kan försäkra dig om ett framtida köppris om du inte sitter på kapitalet idag, eller om det är så att en aktie har gått upp ganska mycket och du känner att ja, men det skulle kunna finnas ytterligare lite uppsida kvar, men jag vet inte. Då kan du ju försäkra dig i alla fall om att du har låst in en del av vinsten och har fortsatt exponering. Allt det här låter kanske väldigt spännande. Men hur det funkar i praktiken, det är precis det vi ska reda ut i det här klippet. Jag, gör så här, jag börjar med att lämna över till mig och Thomas och för att förklara mer. Men Thomas, om jag nu då vill köpa en köpoption, mm. vad innebär det för mig? Ja, för det första så gör du det om du är ganska positiv till underliggande aktier. Och Det är det främsta skälet, för du får en väldigt fin avkastning om det går upp då, som du tror. Men det kan också vara så att du inte har pengar på kontot för tillfället. Du kanske vill senare. Så att du använder helt enkelt en liten insats för att ta del av den här uppgången i en aktie. Ah, nästan eh. som att man planerar ett aktieköp ja, precis. i framtiden. Exakt. Ja. Precis. Och, eh, låt oss säga att en aktie står i 100 kronor. Så kanske en köpoption som har ett lösenpris 100 kronor kostar 5 kronor. Då har du alltså köpt dig rätten att köpa underliggande aktie för 100 kronor. och För det har du betalat 5 kronor. Och Detta är vad man kallar för at the money. Ja, precis. Det finns lite olika begrepp. Sådär. Och Det betyder ju att den är på lösenpriset? Eller? Ja, exakt. Ja. Det vill säga att optionens lösenpris ligger i paritet med aktiekursen. Aha. Och Då kan man räkna ut att om den är högre, mm. så är det out of the money. Just det. Och om den är lägre, så är den in the money. Precis. Det, är så att det man kör med. Exakt. Men okay, så okej, Vi säger att jag köper en köpoption. Mm. Money. Mm. Aktien står i 100 kronor. Min mm. köpoption ger mig rätten att köpa på 100 kronor. Mm. och Jag fick betala 5 kronor. för Precis. det. Här. Så Ditt break-even blir 105 kronor. Då. Mm. Så Går aktiekursen upp till 110 kronor, då är ju din option värd minst 10 kronor. Du är rätt att de köpa på 100, men aktiekursen är på 110. För det du betalat 5 kronor. Den är värd minst 10, Då har du alltså gjort 100 redan. Och Det är, det är som ett mm. exempel på hävstångseffekten. Just det. för Går den upp till 115, då har jag gjort 200 Exakt. Men Exakt. man inser ju också då att om den går ner... Mm. Allting under 105 kronor kommer ju egentligen inte vara gynnsamt för mig. Nej, precis. På slutdagen. Ja. Men eh, om man känner så jag ja, det går kanske inte riktigt som jag tänkt mig så kan man såklart kliva ur positionen. också också och det ska också det är inte så att Du behöver köpa de underliggande aktierna, du kan ju bara ju sälja din option också. Ah, just du, det. Inte... Du är inte förbunden liksom, att du måste köpa aktierna. Utan... Ja. Även om eh, optionen handlar ju om det där att man ska komma överens köpa, två parter... Ena, mm. eh, vill liksom köpa, så kan man ju alltid på andrahandsmarknaden sälja vidare sin option. Exakt. Och optioner handlas ju precis som aktier med köp och säljkurser. Och så där, så att man, man kan ju, du kan köpa en option nu på morgonen och sälja den på eftermiddagen. Ja. Det, det kan man man verkligen göra som, man, som man vill. Så att, en köpoption, att köpa en köpoption, det funkar ju då om man vill ha hävstången. Mm, för du behöver bara betala den där lilla premien men får ju underliggandets exponering. Exakt. Eh, och, och det här kan man ju då nyttja för att planera framtida köp. Jag säger att Aha. jag inte har den där 100 kronorna idag men jag har 5 kronor. Precis. Då kan jag ta den där så jag har låst in priset. Aha. Om det nu fortsätter upp då vet jag att jag kan liksom om ett halvår eller någonting sånt, köpa de där aktierna. Precis. så så kan det vara så att Du är väldigt positiv, du kanske har aktier idag så vill du öka din exponering. Men så har du mm. kanske inte då muskler man ska säga, att köpa fler aktier. Du ja. köper du lite istället, så får du en fin exponering. Så Man kan verkligen försöka tajma upp och nedgångar och styrkor i trender och så där genom att använda optioner på det sättet. också. Ja. Ska vi kolla då rent visuellt hur det här skulle se ut? Så har vi bilden här. Då har jag jämfört att köpa en köpoption. Det är den här mörkblå linjen. Och sen har vi att äga en aktie. Precis som vanligt. Det är den här streckade linjen. Och när man då köper en köpoption. Då får du betala premien. Det här blir liksom vår max -nedsida. nu I exemplet så har vi 5 kronor. Det är allt du kan förlora. Om du nu skulle ägt aktien på 100 kronor och den faller ner till 60. Ja då har du förlorat 40 kronor. Medan om du äger en köpoption med lösenpris 100 kronor. Då har du betalt 5 spänn. Går aktien ner till 60, ja, då kommer du inte vilja nyttja den där köpoptionen. Allt du har förlorat är 5 kronor. Men vi märker på uppsidan. Ju mer aktien stiger, så kommer din option fortfarande då att stiga. Du har betalat de där 5 kronorna, så det får ju dras bort ifrån din avkastning. Men med en köpoption, då vet vi att vi har liksom en begränsad nedsida. och teoretiskt sett då en ganska stor och fin uppsida. Det man måste komma ihåg här det är att optioner har en lösen tid. Så den kommer att förfalla. Man tänker ju att rent teoretiskt sett så skulle den option kunna stiga mycket som helst i värde. Men du måste komma ihåg att den måste då stiga innan förfall. Så det kanske bara är redan om en månad eller två, optionen förfaller. Ja, då vet du hur mycket aktierna har stigit fram tills dess. Det är det som blir din avkastning. När man vill nyttja då en köpoption, då skulle det kunna vara för att planera framtida köp. Vi pratade ju lite om det här om att du kanske inte har pengar på kontot idag. dag. Du vet att du kommer att kanske sälja någon annan aktie framöver, eller få nån bonus eller på annat sätt få in en större mängd kapital. Men du vet redan idag att du vill äga aktien. Då kan du köpa en köpoption. Du behöver binda upp fem spänn, men har då möjligheten att sen på framöver köpa aktierna för 100 kronor, när du väl har pengarna. Eller så är det ett sätt att också få hävstång. Vi pratar ju här om att du skulle kunna äga aktien, den kostar 100 kronor, för att ha en aktie, ja då behöver du ha 100 kronor. Om du istället växlar över till optioner, då kan du sälja de där aktierna för 100 kronor och sen köper optionen för 5. Då har du fått en hävstång. 95 kronor kan du göra någonting annat med och du har fortsatt samma uppsida. Så det är själva hävstångsmöjligheten. Och det här hänger lite ihop med att ha fortsatt exponering. Vi säger nu att du kanske ägde aktien hela vägen ifrån 60 kronor. Den har nu gått upp till 100 och du känner att ah, det går ju bra för bolaget. Det kanske finns mer uppsida, men jag skulle gärna vilja säkra hem lite vinst. Då kan du göra samma sak. Sälj aktien, få in 100 kronor och sen ta 5 kronor av dem. Köp köpoptionen. Fortsätter det att stiga, ja, men då får du ju uppsidan. Men skulle aktien nu falla tillbaka, då vet du att det är max den där premien 5 kronor som du har förlorat. Så det här är ju möjligheterna då som kommer med att köpa en köpoption. I slutändan så handlar det om att ha klart för sig varför vill jag göra en affär? Vill jag få hävstång? Vill jag planera? Eller vill jag eh, ha fortsatt exponering men låsa in en viss vinst? Ju tydligare och mer konkret din strategi är och varför du vill exekvera en affär, ju bättre och tydligare kommer det vara för dig att följa upp affären. Så kom ihåg det. Framöver då ska vi ta och kika lite på vad händer när man utfärdar en säljoption och varför skulle det vara intressant. Så se till och häng med oss i nästa klipp.